Jag ska göra så många reps jag kan på 100 kilo bänkpress inom loppet av 20 minuter. Har jag min timer här, sätter igång och sen köra då. Ah! Mjölksyran var, stod och knackade på dörren där. Det har gått 11 minuter och jag är inte färdig. Jag tänkte okej, max reps på 100 kilo på 20 minuter. Borde ta mig, ja men under 11 minuter i alla fall. Oh! Jag tror att det kommer ta över 20 minuter och göra klart de här repsen. Den som gissar rätt på hur många reps jag gör kan vinna ett flak knock och ett bänkpressprogram.